5, 4, 3, 2, 1. Till höger 5, 80. Krön 50, vänster 5 över krön 100. Vänster 5 plus över krön 40 och höger 4 plus över litet krön. 105, höger 4 plus över krön 80, vänster 2 plus över krön med sten inner 40. Höger 2 plus till vänster 4 som öppnar till vänster 5 över krön. Till höger 5 lång nyper något 60 och höger 6 över krön 50 och höger 4 minus till vänster 3 plus. 3 plus till höger 6 och vänster 4 minus till höger 5 över krön och vänster 4 plus 40. Höger 4 plus lång 30 och vänster 2. 2 så 60. Vänster 5 över bro 50. Krön höger 5 minus 60. Vänster 4 plus till höger 6. Halvlång nyper 2. Varning nyper 2 före ladan. Till vänster 4. Till höger 3. Till vänster 2 som nyper något. Smalt. Vänster 5 över krön. Kings 150. Höger 4 plus över krön 40. Vänster 6 till höger 5 minus över krön. Nyper något till vänster 4 plus. Och höger 4 plus och vänster 3 minus. Nyper minus till höger 4 plus. 80. Vänster 4 plus till höger 3 minus över krön 40. Vänster 3 sten inner nyper något till höger 5 över krön. Vänster 5 80. Vänster 4 minus över krön till höger 3 minus som nyper. Och vänster 6 blir i mål till höger 5 50 och höger 4.